gissa vart vi är nu då? Era jäkla ungar. Smögen är på. Du ska inte säga för fan. Det är ju de som ska gissa, inte du. Ja. Nu är vi på Smögen och vi kommer fucka ur här. Ja. Vi kan ju gå samtidigt. Ja, vi går samtidigt. Ja. Vi ska åka lite wakeboard, vi ska åka båt. Det är ju nämligen så att jag är ju uppväxt här. Så jag tänkte jag tar med grabbarna hit och så visar hur fan det går till här på ön. Nu är vi för sig i Kungshamn, men ja, ni fattar grejen. Så Jonas ska visa. Vad gör man en hel dag här? Ja. Man letar efter guld, man snorklar. Ja, men Kalle, det skulle vi inte säga. Fan. Jag skulle inte. Eller ska vi det? Nej. Vi har köpt snorkelgrejer så vi ska ut och dyka lite. Så får vi se vad du har att erbjuda. Där är båten vi ska åka med idag. Och där är Jonas barndomskompis, båten. Dan Bilzerian, han brukar lägga upp väldigt mycket filmer på att han surfar på här. Bakom båten, på vågorna som det. Står han på nibord eller? Ja, det är lite men du, en nibord, men det... Varför kollar du på Dan Bilzerian? Dan Bilzerian. Bilzerian. Brudar, hallå. Hur många gånger brukar ni fasta här då på ett år? Det händer ibland. Det blir ju Nej, nu är det inte så mycket längre. Har du köpt en kräftskiva här då? Har du köpt en kräftskiva här gång? Ja, det har jag. Det blir jag ikväll! Det kan vi göra! Klockrent ju! Ja. Eller? Oj, jag la precis klockan där. Vad här var ni... Jonas! Ja? Vi åker nu! Ja! Jag måste bara säga en sak. Jag är lite rädd för vatten. Klia på röv. Och sen är jag lite rädd för luft och båtar och sådant. Då kör vi! Äntligen är vi på väg till ön, Napa! Aj, Napa, här kommer vi! Nu kör vi! Aj, Napa. Har du redan på dig dem? Ja. Vad gör de nu, Lukas? Nu ska vi lägga ankare. Känner du dig att du är... Känner du båtlivet? Är det dig? Är det du? Det ser du på, Kalle. Hej, chilla! Han har gjort det här innan. Älskar du båtlivet, Kalle? Alla bananbarnbyxor. Så jävla nice. Jag har ju glassar då. Jag har donut. Ja, jag har ingenting. Snart så kommer vi kasta drägg här. Ni kommer snart kasta drägg. Ta det lugnt. Gå i då. Hopp i land då, landgrabbar. Du får jobba. Ja! Nej, jag ska inte. Vad har vi kommit nu någonstans, Jonas? Du måste ju förklara dig. Vad fan är vi nu? Nej, du måste sluta. Nej, det är på Olle. Vi är på Marmorbassängen och nu ska vi dyka efter... Vet du vad? Det är störtat ett plan där på andra världskriget. Så där uppe någonstans så ligger det en massa muttrar och skurar och skit från ett flygplan. Jaså? Ja, men det är häftigt ju. Ja, det är asnice. Ja. Vad sa du? Men du? Okej, för folk har hittat skit så vi tänkte dyka och se om vi kan hitta något spaghetti från det flygplan. Brukar ni dyka här för? Ja. Vad fan händer om vi hittar ett lik från andra världskriget? Det har jag gjort massa gånger. Då har vi grill ikväll. Ja, fan vad gött. Det här är livsfarligt. Oj, fan vad fint. Ja. Var det dags? Oh, jävlar, det ser ju fan livsfarligt ut. Nej, det är ingen fara, Lukas. Ja, vi tar det. Kan man hoppa? Oj. Det är inte skönt, va? Jag trivs ju gött, då. Kör bara! Oj, jävlar, på stort! Det var inte vart, nej. Det där är också en ful fisk, så att säga. Ja, men hallå, Becker. Men jag är ingen fisk. Hallå, Becker. Du vet! Jag som är Carl, nu kör vi! Hur som helst, vi hittade inga lik från andra världskriget. Nej. Det var lite tråkigt. Ja, vi hittade ju en fisk. Det var ju typ. Ja, två fiskar. Ja. Eller det kan vara samma. Jag nuddar ju till den där. Fan, jag börjar bli lite kall nu. Ja. Jag skulle vilja åka hem nästan. Eller vill inte bada mer i alla fall. Nej, men han ligger ju hela tiden. Ja, Lukas har ju förväntat sig. Jag sa till Lukas att det är ett flygplan som har kraschat här ifrån någon andra världskriget, så han vill hitta massa guld och pengar och delar av det där flygplanet, så han vill inte. Det är ju folk som har hittat grejer här, men det finns ju inget mer nu. Nej, det är alltså det var ju ganska länge sedan. Kolla man. Utan en makrill sen. Jag har ju den här. Kasta i. Vi kastar i.
Vi kastade ringen. Och så säger vi, Lukas, kolla, det blänker där. Och så kastar den. Kom igen, Lukas. Filma här, Lukas. Hur går det, Lukas? Han hör inte, han är bara. Hur går det? Jag hittar fiskar. Hittar du inget guld? Lukas? Jag tror det blänker här. Du, där kommer han. Oj, det ser coolt ut. Nej, det är det inte. Lukas, jag tror ärligt talat, jag tror det blänker där nere. Solen reflekterar någonting. Är vi med? Han kommer inte hitta. Jag tror inte han kommer hitta. Ligger något där? Va? Ligger något? Ja, visst gör det. Ja, man tar den då. Gör det? Vart är bra? Nej, jag måste... Dyk ner och ta den nu för fan. Jag måste sätta på den på... Det blir inget. En ring! Du kan inte hitta en ring här. Nej, det är inga ringar här. Inga ringar här. Jag vet inte. Ska vi åka ring? Oh, jäklar. Det är fan en ring. En arabisk ring. Åh, jävlar. Jag såg ju när ni slängde ner den innan. Nej. Det har vi inte gjort. Men nu har du i alla fall hittat något som lyder av. Oj, det är något som blänker här. Du, gubbar, vad säger ni om att sätta på er lite varma kläder och dra till båten? Ja, båten är här. Jag drar till båten. Båten. Han heter Botén efter, fattar du? Vi drar till båten. Alltså, lite sjövet. Jag tror vi har en gäng chablare framför oss. Han blir chablare framför oss. Jag tror det. Jag är chablare. Jag tror det. Ja, men rammar de då? Woohoo! Har du varit ute med båten? Vi har hittat guld, eller hur, Lukas? Nej. Nej. Inget guld idag. Och nu har vi stannat till utanför Jonas föräldrars hus. Det är här jag är uppväxt, det är här de bor på somrarna och vissa helger och så vidare. Nu ska vi in och fucka skiten nu då. Jag har ett papper då som jag kan ta ibland. Var är det med papper? Nej, jag vet det. Här var mitt gamla rum. Här stod dator, vet du, kan man ställa sig här och gamea CS. Här hade jag en gudomlig säng. Sån hade jag också. Visade du det? Va? Du, vattenpistol här. Nej, jag hade sån med shampoo i, tror jag. Men här kan man kolla i benen. Men det där är McDonalds som man fick en del i taget. Ja. Aha. Jag tror inte det är vattenpistolen. Jo, du, den är det. Det är fingret och så pumpar det där. Tack för idag, Botén. Ja. Tack för dykarturen. Det har varit skittrevligt. Ska jag vara helt ärlig? Så är jag inte så taggad på att åka hem. Nej, det var efter världens dag. Det har varit soligt hela dagen. Skulle vi inte kunna göra så här? Att vi stannar och sover oss på tenen en natt. Vad har vi? Och så tar vi det bara lite lugnt. Och så tar vi det bara lugnt ikväll och så kommer vi hem imorgon. Chablis!